hela bara så här blev lockningen. Men jag ville bara säga att M. Soli, eller M. Soli, eller vad hon nu hette, vann ju tävlingen. Så då är den här videon till dig. Och gå in på hennes kanal, jag kommer skriva den under, för hon är den lyckliga vinnaren, så ni måste verkligen bara gå in på hennes kanal. Och jag kommer skriva där, och så kommer jag även skriva hennes blogg, vilket är, vart står den nu där, där? msoli.blog.se. Så msoli.blog.se eller msoli eller ja, och sen hennes kanal msoli eller msoli. Så här kommer det stå här under. Så gå in på hennes kanal, för hon är den lyckliga vinnaren. Det kommer en till tävling snart, jag lovar. Men hejdå!